11.05 för enkla historier. Så vi får väl göra det. Så vi har A. Nej, den vill inte. Jag ska sätta bort först. Bra. Nej, det är grön. 8x. Adderar med 7. Subtraherar med 2x. Adderar med 1. Då kan vi göra så här. Så samlar vi dem som är lika. Så 8x subtraherar med 2x. Det blir 6x. Och sen adderar med 8. Tar vi b. Har vi 3x. Adderar med 6. Subtraherar med 5x. Adderar med 2. Så har vi 3x subtraherar med 5x. Det här är negativ 2x. Sen 6 adderar med 2. Det är 8. C. Har vi 15y. Subtraherar med 6y. 6x. Förlåt, 6x. Ska det vara. Nej, 6. 6x. Subtraherar med 14y. Adderar med 3x. Så alla med y. Så har vi 15 subtraherar med 14. Det blev bara 1. Sen har vi negativ 6x, adderar med 3x och negativ 3x. Har vi d också. Så d. Tar vi blå där då. D. Tar uppe där. T upphöjt till 2. Subtraherar med t. Adderar med 4t upphöjt till 2. Subtraherar med 7t. Subtraherar med 9. Så vi har t upphöjt till 2 och 4t upphöjt till 2. Båda är positiva, så har vi 5t upphöjt till 2. Negativ t. Subtraherar med 7t. Det blir negativ 8t. Sen subtraherar med 9.